jag hjälpa till med någonting? Nej, jag ska bara titta runt. Här har vi ett stort, riktigt volymskåp. Väldigt populärt. Hej, vilken skön dag vi har. Titta runt lite grann bara. Har du hittat något trevligt? Frukost. Jo. Hej. Hej. Kan jag hjälpa till med någonting? Nej, jag ska bara titta runt lite grann. Okej. Hittar du någonting bra? Nej, jag ska med bussen. Tack. Välkommen åter.